Håkan här. Tredje dagen i rad. 5 kilometer. Vana? Nej, det behövs mer. Har sprungit och funderat lite grann igen. Jag var på en större mataffär häromdagen. Och där var det ganska mycket människor. Och det stod parvis människor och pratade med varandra. Och jag tror jag lyckas överhöra 3 par som stod och pratade där, som verkar ha möts där inne på mataffären, när jag skulle ta någon varor i närheten. Och det som slog mig var att alla pratade om sjukdomar och samhällsproblem och grannens sjukdomar. Och det, liksom, det var bara mörker och elände. Och när den ene slutade prata, då kom den andra in och berättade om sitt elände. Så att man delade elände mellan varann. Är det någonting som jag har märkt när vi är ute och håller föreläsningar och kurser? Jag brukar kunna fråga om det är någon som inte vill må bra. Och det är hittills ingen som har räckt upp handen och sagt att jag vill inte må bra. Så jag tror faktiskt att alla människor vill må bra. Jag tror dessutom att det finns både positiva och negativa saker i allas liv. Så det jag funderar på egentligen, när man möts så här ute på en affär eller var som helst, ute på stan. Och så är det någon man känner och så, hur är läget? Och så börjar man liksom, ja du förstår ju att jag var ju på sjukhuset här och det var si och det var så. Och, jaha, var det så, säger han. Men du ska förstå, jag sov ingenting i natt, för det var bara elände, elände, elände. Och så delar man varsitt elände och så går man vidare. Och så sen vill alla människor må bra. Verkar så. Tänk om vi skulle dela det som är bra istället. För det finns ju också. Hej, hur är läget? Ja, det är fantastiskt. Du ska veta vilken morgon jag hade. Solen sken. Jag hade kaffe med mig ut på altan. Och fågelkvittret var mer än någonsin. Och sen så hade jag ju kvar något gott sen igår kväll som jag åt. Och det var en fantastisk morgon. Säger du det? Du ska veta vad jag gjorde häromdagen. Liksom. Det var något helt fantastiskt jag gjorde. Jag träffade mina barnbarn och vi gjorde någonting. Eller något sånt. Så att man börjar dela någonting som är positivt. Så att man hjälper varandra och mår bra. Vi vill må bra. Det är lite som sociala medier. Delar vi saker som gör att människor mår bra eller delar vi saker som gör att människor inte mår bra? Jag kan ju hålla med om att i de här tiderna kan man ju behöva belysa vissa saker eftersom att det är så många som inte ser vad som händer. Men sen man har gjort det så behöver man ju lyfta. Så att vi behöver sätta ljus på mörker, för mörker kan inte finnas i ljus. Men just de här enkla samtalen, de är ju enkel att ändra. Så en utmaning till dig som ser det här. Nästa gång du är ute och så får du den här frågan, hur är läget? Ge något positivt. Och så får du se vad du får för bemötande av det. Nu ska jag jogga vidare. Tjing!